Mål i 50 minuter och 20 sekunder. Nummer 99, kast nummer 22. Thank you.
även oss. Thank you.
för Luleå, nummer 13, assist 88. Jag måste få vara med på bilden nu. Thank you.
lov av dig. Vi glasögon. Thank you.
Rolf Luller, nummer 87, utan assist. Nummer 16, Luleå. Slag. Yeah.
Mål för Luleå nummer 45 och assist nummer 16. Spelare, det är inte runt.
Yeah.
Mål för Luleå nummer 44 och assist 35. Gracias.
skriva på. Mål för LSK, nummer 87, assist 20. Oh!
Jensen! Kom här, kom här! Thank you.
nummer 13, ingen assist. Rullar där nu bara. Den ska vara höger också.